stortårna uppåt för att fixa det. Men det ordnar jag. Jag levererar. Inspirerat mig, Maja. Den här hösten kommer jag skriva så många hits. Ja, för att du har inspirerat mig med din fantastiska energi. Ja, men tack snälla. Tack. Tack. Och tack för att du valde mig. Grymt. Ja, det här